Ursäkta mig det, min unge herre. Är det okej om jag sätter mig här bredvid? Ja, det är bra det. Tack, min unge herre. Jag sätter mig här och... Jag väntar nämligen också på ett paket. Jag antar att du också väntar på något paket här. Ja, det är väldigt lång kö här idag. Ja, jag stött in med den här trevliga damen där borta i kassan. Hon satt och gapade och skrek om någon julklapp som inte kommer i tid. Men det är ju inte julafton än. Så jag kan inte riktigt förstå... Ursäkta, jag förstår riktigt varför hon skulle ha en julklapp nu. Ja, julen den har kommit och ja, jag känner redan att den går för fort. Det går fort tiden när man är lika gammal som jag. Hur gammal är du förresten? Ja, du ser ju ut att vara grönare än gräset. Jo, jag kommer ihåg. Ja, på min tid när jag var i... Oj, ursäkta. Jag är i vägen. Ja, ursäkta, men jag sätter mig bara här på andra sidan. Ja, ursäkta. Nej, det är lugnt. Inte ska gamla jag behöva tvinga dig och flytta dig. Man måste hålla sig i form liksom. Ja, vad var det vi pratade om? Just det, paket. Ja, just det. När jag var din ålder, ja, då gick ett brev som på posten. Men det gör den väl inte riktigt längre. Men man får ge dem, man får belöna dem för det och det de gör. Det brevet kommer i alla fall hem. Du vet att jag bodde på Vissan förr i tiden och då fick vi inte många brev. Det kunde ta månader innan vi fick det, för att det var ju framförallt svartbygge då, så det fanns ju inte med på kartan, så det var ju därför vi inte fick någon post, men ja, man kan, ibland så fick vi allt någon post då, men jag är inte säker om det var postmannen eller Karl Petter som kom med posten när han var här på krogen på stan. Han brukar nämligen använda mina tidningar som sitt underlag så han inte får hemorrojder. Ja, han kör mycket lastbil. Han dog förra året, ja. Han blev klämd mellan en tjock dam och en väldigt fet katt. Det var en hemsk historia. Jag tror faktiskt att det finns en parodivideo om det på den där lilla förlurig sidan MSN som vi kids tycker om. Ja, jag tror till och med även Putin använder det som propaganda. Ja, vad förluriga de kan vara. Ursäkta, jag menar inte hos dem. Det kan vara nu för tiden. Ja, det var mycket vad tid du tar här inne. Hur går det med ditt brev där borta? Får du något? Min kölapp, det är många före mig. Det är det många som inte fått sina brev. Ja, post på brevet. Eller som ett tåg på spåret. Ja, vad tiden kan förändra. Men det blir ju det när man ska vara så effektiv och allting. Det var bättre för med julen. Och snart kommer ju nyåret. Och det var ju så, det känns inte som att det var så länge sedan nyår var. Ja. Du kanske känner igen mig? Ja. Nej, jag är inte Margareta. Nej. Och inte Lena Philipsson heller. Nej, det är jag, Arne Weise. Du har säkert sett mig på tv när du varit liten att jag har tänt ljuset och så. Jag läste tidningen förut idag. Och då stod det där att de redan valt ut julvärd för året. En damarna som jag aldrig hört talas om som ska ha den här jätteviktiga... Vad sa du? Inte julvärd? Nej, just det. Nyår. Det nya året. Ja, det är det jag tänder in. Gammal, det kan ju bli lite så förvirrad. Men ja, det är en liten stumpa som ingen känner till som ska komma och tända ljuset. Det är ju inlysningen av det nya året som liksom för nationen framåt. Nej, jag säger till dig att de inte ens hörde av mig den här gången. Bara därför att jag glömde bort mig själv flera gånger på... Bingolotto. Jag menar det är en man i min ålder. Jag har alltid bärt ansvaret att leda in den nya generationen med visa ord som ska kunna leda våra unga människor till existentiell kulturell framgång.
Eller, det är i alla fall vad jag tror jag gjorde. Ja. Vad säger du? Är det här din plats? Akta på dig, lilla killen här. Jag ska bara... Jag sätter mig tillbaka här igen. Ja, mina höfter och så, de har alltid varit mycket bättre. Det börjar bli lite trångt här. Jag vet inte riktigt vart alla de här människorna kommer ifrån, men... Ja, vad pratar man? Just julbär. Och ta någon sån här liten, äcklig liten... damarna som ingen känner till och hålla den här mest prestigefyllda, alltså det här är nästan kungens titel hon kommer och tar här, och jag ska inte ens bli frågad. Jag sa det till Aftonbladet att får inte jag julvärd, nyårsvärd, då knäpper jag en kula istället. Hej, jag har aldrig sett på maken vad det kan göra. Förra året så ringde inte jag in det nya året och titta vad som hände det här året. Ja, precis. Och det är precis samma som 2016 och 2014. Det året jag inte ringde in, då fick vi ISIS. Ja, och sen Brexit och det, och så annekteringen av Krimia. Och jag säger det här, enda anledningen varför jag håller mig själv i liv, det är för att jag ska få tillbaka min julposition. Min position som... ringa in det nya året. Mänskligheten behöver mig. Ni vet att jag började ringa in det nya året samma år som Hitler knäppte av det sista ljuset för sig själv, om man kan säga så. Det var jag som ringde in året när Berlinmuren föll. Man skulle faktiskt kunna säga att jag är ansvarig, den eviga Dalai Lama, för europeiska och västvänska hemosfärens åstadkommelse till fred och utveckling. Men de här åren, då har de tagit in andra. De kan väl lika gärna återuppliva Mussolini och sätta in på nyåret hur de ska släppa bort den mest heliga... vänta, det är mitt paket. Jag ber om ursäkt, jag ska hämta. Jag har köpt nya rakhyvlar. Jag tänkte att det är det billigare med rakhyvlar. Ta ett svida lite så det du vet. Bakhåret, den dyra kulen, det är vapen. Sen får inte jag kunde det. Det går inte. Ursäkta mig, damen, jag berättar på. Älgstutsarna går inte. Då blir det helt smutsigt där hemma på väggarna. Det är inte jag som är opolitisk. Om de bara hade slutat sätta upp dessa förbaskade rondeller när det ska vara rockstreke, då skulle de där barnen fortfarande ha gått på gatorna. Men nej! Om jag ringde in nu, jag har ett ID-kort här i banken. Fungerar det? Ja, men vad perfekt. Ja, då tar jag det här paketet. Jag har det så bra med min unga herre. Och du, min unga herre, ha en väldigt bra jul. Och ät dina gröna. Och ta det banne mig inte att gå med i pyns.